I detta avsnittet gör jag och Melvin ett pepparkakshus. Vi har också en godistävling. Melvin sur. Ja, men Aurora, du kastar ju bakåt. Häng med, vet okay. jag. Hej och välkommen till Aurora Kanalis nyheter. Idag ska vi bygga ett pepparkakshus. Gjord av... Är det Kristin. Och vi har de här sakerna. Jag behöver en hjälpreda. Undrar vem det kan vara. Hej! Får jag vara med? Ja, kom. Vit Kristin. Röd Kristin. Vi ska trolla. Abrakadabra, öppna er väggar. Husväggar för er. För det. Idé. Titta. Man kanske ska ha dem så här. Vänta, jag har köpt. Ska jag gå köpa lite godis som vi kan sätta på taket? Ja. Kan du hjälpa? Jag ska öppna den. Oj, vad snabb du var. Ja. Jag är alltid snabb. Ska inte vara snabb. Eller man ska ju vara snabb. Ska inte armas. Men vad vi har gjort. Snyggt, första väggen uppe. Nu får jag göra denna. Jag tror aldrig att vi har lyckats med ett riktigt pepparkakshus. Eller? Nej. Vänta, låt den stelna först. Det vill jag på insidan också så vi är säkra. Efter, nu ser jag inte för ditt huvud. Vem är det du får göra taget? Ja! Vänta, vi måste ju sätta på. Den. Håller du den? Vet du vad det känns som just nu? Mm. Det känns som att vi håller på att lyckas med vårat första pepparkakshus. Att lyckas med vårat... Att detta blir vårt första lyckande. Lycka, precis. Detta blir vårt första pepparkakshus som lyckas. Mm. Det är därför man aldrig ska ge upp. Ja, jag ger den. Melvin. Detta kanske kan bli våra tomtenissehem. Ja, till tomtenissen. Ja, och så lägger vi på en massa godisar. Vi kan ställa den utanför tomtenissens dörr. Ja. Det låter väl som en bra idé. Man flyttar det så mycket. Så att det sitter fast. Nu får ni, fast vänta lite, ska jag öppna den här också. Nu får ni ju dekorera. Kolla hur fet. Den är tjock och fet. Och den blåser inte upp igen. Men bilen, den var ju för trång. Och han blåser lite trump lång. Hurra! Ja, skulle ni ha till huset eller skulle du käka upp hela? Alltså du vet Melvin, det behöver inte vara så mycket kryssdyr för en liten godisbit. Men det är jättemycket godis. Melvin! Det är snyggt. Mm. Och gott. Jag har en idé. Okay. Vi gör en challenge. Mm. Om alla tar 3 stycken sådana godisar var. Ja. 1, 2, 3. Okej. Melvin också. Ja, tack. Här. Sätt, gå ner här. Sådär. Melvin sätter sig där Aurora står. Sätt dig där borta. Aurora står här. Vår utmaning är så här. Du har 3 godisar att kasta i hans mun. Lyckas du få in en i hans mun, eller att han liksom lyckas få den i munnen, så har du vunnit en godis. Valfri godis.
Får du in 2, så får du 2 godisar. Får du 3, så får du 3 godisar. Sen är det Melvins tur och så gör vi samma sak med honom. Okej, okay? Vänta här nu, ni får vara redo båda två. Är ni redo? Ja. 1, ja, kör på själva. Du kastar ju inte ens närheten av han. Okej, okay, kör igen. Nej men Aurora, du kastar ju bakåt. Okej, okay, vänta. Melvin. Nej men. Okej, okay, 0 godis för dig unga dam. Yes! Melvins tur. Jag vet inte om det är lättare för dig att sätta dig ner Aurora, för jag tror inte han kan kasta så högt. Okej, okay. Är du redo? 1, 2, 3. Ja, men du ska inte kasta så hårt. Hörru! Okej, 1. Nej, men du får ju inte vända bort huvudet. Den kunde ha suttit i munnen. Det var ju jätte... Men du kan inte äta upp alla godisar. Sista. Okej. Okej. Det här var... Vi, så här blir det. Ingen vann, men vi fortsätter med vårt hus. Var det gött eller? Jag tror att ni får öva på den där utmaningen någon mer gång. Så att ni kanske fixar det nästa gång. Man kan ju inte... Om man ska försöka få in något i någons mun så kan man ju inte ducka för det som kommer. Jag blir lite rädd. Jag förstår det. Alltså, det här är snyggt. Gott. Det är rap. Va? Hur ska man hamna där? Det här blir jättesnyggt, eller? Du tror att nissen kommer ta pepparkakshuset? Ja, det är liksom, han kommer bära in pulkan i huset. Sen kommer han knäppa. Det går inte att göra. Och så kommer han, njam, njam. Och så gör han det lite. Och kryper in med det. Ja. Visa upp din pulka som du har gjort till nissen. Nissen. Snyggt. Det var synd att snön smälte bort innan då. Precis när pulkan var klar. Åh, vad ni längtade efter att få äta nu va? Ja. Mm. Alltså Melvin, det är inte möjligt. Sluta. Snyggt va? Köpte en enöga. Enöga, enöga. Tyckte ni att det var kul att se på den här videon så prenumererar ni och gör tummen upp.